I'll help you forget. Nej, jag vet ju inte exakt vad som finns här alltså, men det är ju folk som snubblar och musikvideos och BMX och tabbouleh och annan matlagning och katter. Det är flera hundratals timmar film som laddas ner varje minut. Djur och ljud och så det drar ju mycket el där. Framtiden kommer att behöva mer och mer energi. Därför behöver vi göra den hållbar